sitter på en spårvagn och burkarna de rullar till mig. Klockan 10.45, det kanske börjar vara dags att gå hem. Jag blandar min whisky med volume så jag kan sluta skaka, kanske få mig lite lugn. Klockan 4 börjar jobbet och jag får försöka och sova en stund. Om jag ställer klockan på 2 så hinner jag få i mig lite vin. Då kan jag glida in på jobbet så välklädd och vänlig och fin. Allt väl säger jag till chefen och tackar i tyst till Gud för mitt morfin. Yeah.